mat. Då är det kul då. Ja. Mm. Men vad gör du ikväll då? Om du kanske, jag är hemma själv. Du kanske kan drömma lite FIFA eller något, va? Men Ville, har du jag behöver de här uppgifterna. Kan du fixa dem, mina arbetsblad? Jag jobbar. Det går väldigt bra här. Ja, förlåt. Var var vi någonstans? Ja, men bara så hon dår efter det då. Ja, vad hon sa. Hon sa typ att hon Herregud vad klockan mycket. Vi har suttit i hela förmiddagen ju. Ja, men det är ju ändå lunch om 5 minuter. Ah, bra. Du bara väntar. Chefen. Men var är du här? Ska inte du vara på ditt kontor och jobba? Jo, men jag glömde min mobil nere i kafeterian, så ska jag bara gå och hämta den. Så får du gå och jobba. Så tack för att ni tittar på den här videon. Det här är den andra sketchen jag har gjort på den här kanalen. Tror jag det blir det. Ja, det blir det. I alla fall. Om ni gillade det här klippet, så glöm inte att prenumerera på kanalen så att ni inte missar någon ny video. Och det borde göra mig jätteglad. Och om ni vill titta på en annan video, så har ni en annan video här. Den är säkert jätterolig den också. Så checka en ny video eller prenumerera på kanalen. Eller gör båda två, så ses vi i en ny video. Hej då.